vi ska ha två fantastiska matcher idag. Vi har dessutom speciella gäster. Vi har guldlaget från 1996. Vi ska säga det, vi har några frånvaror som inte är här för att träna upp idag. Men vi har många fina hjältar på plats. Vi har Lars Osten Bergström. Stefan Skogar-Nilsson, kapten